Jag har begravt mitt barn. Varför fick inte min lillebror stanna kvar? Du borde funnits kvar här. I mormors famn. Vi blev en del av statistiken. Min lillebror är en ängel. Som om du redan gett det jag. Du såg på mig. Jag är fortfarande förälder. Olles första jul utan sin storebror. Varför vi? Jag fick låna henne ängel som spred sitt ljus i mitt liv. Jag vill gärna veta det. Min dotter finns i mitt hjärta. Ser min lillebror ut idag? Vi firar stora systers födelsedag vid graven. Du gav mig allt. Ett hjärta kan. Ser min syster mig? Du lever kvar. Min stora bror. Så länge livet ger mig tid. Morfar tänker på dig. Var inte men säg mig, hur kan man någonsin vara beredd? Det är dags att öppna ögonen, se sorgen och se allvaret. Tillsammans så kan vi försöka få ett stopp på alla dessa oskyldiga barn som dör. Med ökad medvetenhet och forskning så kanske detta kan få ett lyckligt slut. Nu är det eran tur att få svar.